Estetik och design och bild. Den här eleven har i sann Göte Höglund-anda en väl utvecklad känsla för det konstnärliga och estetiska. Hon är en mycket lösningsorienterad, noggrann och kreativ. Hon är även stor. Allt detta har hon visat tydligt i kurserna bild, ett individuellt val, bild och form, grafisk kommunikation, fotografisk bild, arkitektur, design och produktutveckling, bild och formspecialisering samt genom sitt gymnasiearbete. Grattis till Darolén!